Veckans avsnitt presenteras av Expecta evenemangsteknik. För mer information se www.expecta.se. Hej på er allihopa! Hej hej och välkommen till avsnitt 17! Ja, det rör på sig. Det gör det. Och vi hade en rolig, spännande kväll här i veckan. Ja. Du får berätta mer om den. Ja, tisdagen den 2 september så hade vi ju en visning inför 70 personer faktiskt. Som kom och tittade på Bygde-TV. Då visade vi alla avsnitten plus extra material. Dels tack alla som kom, tack alla som hör av sig och tittar. Vi är uppe nästan 900 visningar på skolavslutningen. Otroligt. Och alla andra avsnitt håller på att komma ikapp, så att det är ruskigt roligt. Det är sjukt kul, så tack, tack, tack. Sen gratulerar väl Eva-Lena Ilbratt, Puketorp, Löt, som vann den här fototävlingen. Ja. Vann den här påsen från min skattkammare. Så att hon sitter nog och äter skorpor nu, tror jag. Ja, men det är hon värd. Det var en jättefin bild. Ja. Ja, idag sitter vi i Gällegården, hjärtat av Gälle, där det är mycket öppna möten om både det ena och andra som byalaget har. Men vi skulle inte vara här, vi skulle vara på något annat ställe idag. Veckans tema var ju hållbara Gälle. Så vi sticker bort till biodlingen här borta och kollar läget med två riktiga eldsjälar. Det här har blivit mitt andra hem, kan man säga. För två år sedan så började vi en väldigt spännande resa här i Gälle. Det börjar med Leader Bergslagens projekt Omställning i praktiken. Det gäller ansökt om att bli en omställningsby. För mig handlar omställning väldigt mycket om att skapa någon slags gemensam plattform för vad man tycker är viktigt i livet. Och för mig är det viktigt att känna att jag gör någonting som jag kan stå till svars för inför mina barn. Bland annat så finns det en allmän kunskap som man behöver förbättra då, om vad det är för frågor egentligen som man kan påverka. Vi måste jobba mer med det lokalsamhället, vi måste jobba mer med att hitta lösningar på det hot som ändå klimatförändringarna, peak oil och med mera då vi står inför. Ja, men jag vill åtminstone kunna säga till mina barn att jag åtminstone försökt att påverka andra. Jag har i alla fall försökt att lära mig nya sätt att leva i min vardag som blir liksom bra för både mig och för folk runt omkring mig, människor i andra delar av världen och förstås för de som ska komma efter, så att säga. Inte bara mina barn utan andra generationer. Vi hade olika idéer då, bland annat om energisamverkan då, mellan producent och konsument. Och om lokal mat. Tyvärr så blev vi inte omställningsby på det sättet. Men det hindrar ju inte oss från att göra saker ändå. Och det gjorde vi. Vi köpte in lite pallkragar, lite fröer. Vi började inventera vad vi hade i vrårna. Vi hittade den där fantastiska bygrytan här på Gälle station. Och vi är en liten grupp, inte jättemånga, men vi har väldigt trevligt tillsammans. Och vi lär oss. Vi lär oss jättemycket av varandra. Det är en kunskap som behöver förvärvas och kanske ärvas också. För det finns mycket gammal kunskap som man också behöver komma tillbaka till. Ett spår som också blev ganska naturligt när vi började med odlandet. Det var ju det här med hur vi ska ta tillvara på maten. Så vi började med två kurser hos Mäla här borta på Hultsäteri. Och då fokuserade vi på hur vi skulle ta tillvara på olika sorters kål och morot. Så vi syrade grönsaker en kväll. Men nu har vi liksom börjat utveckla projektet med att också inkludera liksom mera tankar kring hur kan vi genom platsen och genom våra odlingar bidra till mera liksom mångfald också. Och för kanske den biologiska mångfalden. Ett exempel är ju den här bikupan som vi har köpt in. Där vi siktar på att kunna ha ett bisamhälle framöver. Vi är beroende av bina för att få mat på bordet. Och idag med mycket bekämpningsmedel och förändrat landskap och så håller ju bina på att ta stryk. Vi må
måste ta vårt ansvar lokalt för att kunna göra den här förändringen som är också nödvändig då. Målet är att minska vårt så kallade fotavtryck som är alldeles för stort i vår del av världen eller i hela världen egentligen. Den 27 september, den lördag, så tänkte vi ordna skördemarknaden här i Gäle. Och då vill vi både bjuda på lokal mat, både från yrkesodlare och från oss själva som kanske håller på och knåpar och sätter ihop diverse mos eller marmelader eller andra saker som tillagats eller syrats eller så. Så tanken är att vi utgår väldigt mycket från det lokala, vad som finns här då, och att vem som helst ska kunna bidra med det man har lite överflöd av. Det börjar i England, det har spritts över världen. Det finns en massa olika lokala grupper i Sverige. Det finns en massa spännande projekt runt om i världen. Och där fick jag liksom en trigger om att 17 funkar hos dem. Varför skulle det inte kunna funka hos oss? Och så på den vägen liksom började vi. Ja, där träffar ni Anki och Lasse och deras brinnande engagemang för hållbarhet här i Gäle och ja, hela länet, världen. Mm. Det är inte bara här, så att det är jättekul. Och efter 17 kommer... 18? Ja, och då blir det dubbelrickad. Oj, vad coolt. Ja, men vi säger inga efternamn än, det måste de ju titta på, så alltid cliffhanger till nästa. Men skog och mark, bygdens skog och mark ska vi prata om i nästa avsnitt, så att då tar vi oss till en annan plats. Vi försöker ju att nästa avsnitt hela tiden ska bli det bästa. Vänta bara på 20. Ja, det kommer vara bomben. Absolut. Vi ses igen nästa vecka. Tack, tack. Tack så mycket. Hej. Hej. Utan det här projektet så skulle inte jag lärt känna Ervalla bygden som jag har gjort. Det har varit en ära. Tusen tack Per-Åke. Yeah.